God morgon mina damer och herrar. På populär begäran är The Swedish fucking jävla war gå tillbaka med Evoland. Och det här blir alltså ett andra intryck. Och med populär begäran menar jag, jag får två kommentarer på att jag kanske borde fortsätta spela. Och jag menar, jag är precis som ni två individer lite nyfiken på hur fortsättningen är. Så vi kör continue här. Ja, här sitter jag med min knäckta skärm. Har inget stativ på den och spelar Evoland. Det här kom alltså 4 april 1999. Där var det jävla intro till ändå inte ville se stick. Ja, ja, jag har spelat stearin på monitorn också. Så att det ser för jävligt ut. Ja, hela min tillvaro ser faktiskt rätt för jävligt ut. Ja, jag blir inte lika lyrisk den här gången över 256 färger. Men de där jävla fan, där är min arch... jävla ärkefiende. The Bat. Fladderfittan. Kom hit! Ha! Fick dig din jävel. Ska fan inte tro att det är någonting. Dräpte mig dig! Oh shit! Fan vad nära. Kolla den jävel. Ska dig fan ta dig. Ingen ska döda mig nu. Jag är fucking invincible. Swedish jävla wargoat. I will never fail. Free movement. Ja just det. East. Nu var jag här igen. Fan, nu ska jag återigen österut. Men den här gången blir jag inte dräpt av någonting. Var kan jag gå? Jag kunde gå där. Kolla. You are safe. Det här ser farligt ut. Jag visste det. Jag visste det. Fan vad Zelda. Rip off. Rip off. Rip off. 2 3. Nej. 3. Så ja. 3 slag. Inventory. Tab. Ha. Sword. Det är inte alla som har ett svärd. Men jag har ett jävla svärd. Ska inte ha den där jävla också. Kom igen då. Nej, inte mot mig. Stick. Oj, jävlar, han sköld också. Måste ta honom i ryggen. Sidled. Oh, shit. Path unlocked. Ha! Pussellösning på hög nivå. Det är, jag känner mig hyperintelligent. Overworld! Exploring. Okej. Okay. Awesome. Oh, en kista. Turn-based battle. Oj. Det blir turnbaserat här. Oh. Schmack! Oj. Slime. Attack. Hoppas på det bästa. Kom igen nu. Döda den jävla. Dräp. Dråp. Ska knuse med svärd. Kom igen, dö. 11. Ja då, hon dog. 50 Glees. Jävla fult namn. Men vad fan hette den då? Jag vill veta vad fan det är för monster jag möter. Det är som danskigt där. Jag ska inte in i skogen. Kommer aldrig komma fram. Oh, kolla dig. Mode 7. Woohoo! 99, motherfuckers. Mode 7 är något av det sötaste och vackraste skit som existerar. Oh, places name. Ja, men det är bra. Kanske man hittar The Meadow. Kanske man hittar runt också. Handen igen. Ska vi döda. Bara mot där. Nej, stick. Fan, de här tar ju tid att döda. Jag får bara komma vidare och se vad som sker. Shit. Så var jag. Wargoat prevails. One man on a mission to upgrade. Point. Chest unlocked. Var är den? Var är kistan? Där var kistan. Village! Oh my fucking god. Papunika Village. Ja, den var jävla lång musik. NPC! Har vi någon att snacka med? Shit, vad stor han var. Sorry, I don't speak to children. Här. In med dig, dörrjärn. Fan, kan döda dig. Kunde jag inte göra heller. Jag ska väl sticka honom med mitt svärd. Jaha, helt plötsligt bara hamnar jag i någon jävla meningslös by. Play with other children. Vad fan, är jag något jävla barn, eller? Jag vill inte vara något jävla barn. Jag vill fan vara en jävla hjälte. Eller drar runt och döda grejer. Fast de är oftast barn. Men hur fan hamnar jag i den här byn? Ja, men jävla skitby. Fanns ju ingenting. Så kolla här är någon snubbe. Nej, han vill inte heller snacka med mig. Fan, jag känner mig lite för... Oh, kolla här har vi en unge. Jaha. Growth seed. But the seed I found is fallen out of well. Well, okej. Okay. Då ska vi hitta någon jävla brunn och hitta någon grej där. Seed of death. Enter houses. You cannot freely invade people's privacy. Sånt gillar vi. Schmack! Nu ska vi in och plundra. Vad kan stjäla här? Kolla här, en kista. Den är min. Innkeeper. Nej. Fan, låser jag upp allting längs vägen. Det här blir lite väl. 10 glis. Ja. Nej, fan, vi vilar. Inget annat för mig. Kan jag bara klunka mitt kaffe medan vi vilar i sängen? Vad fan? Ligger han inte ens och sover i sängen? Fan, vad skräp. Dåligt. Man får inte mycket för 9,99 euro på Steam alltså. Eller jo, det får man. Det är säkert skitroligt där. Fan, vi är ju tjej egentligen. Tyckte.
Där fick jag lite tekniska problem. Jag var tvungen att kolla så jag hade slagit på Audacity. Där ser du. Tack. Döda den. 800, möter slime. Ta 7 skama. Turnbaserad. 50 glis. Ja, det var en jävla skitbyr det där. Jag ska, just det, jag skulle hitta någonting. Vi får gå norrut. Norrut är bra. Norrut gillar jag. Jag gillar inte att gå österut. Jag gillar att gå norrut och jag gillar att gå västerut. Och söder är också... Vad fan håller jag på med? Söder är också bra. Men österut är skit. För där har vi ju Sovjet. Forna öststater. Sånt är läskigt. Alltså det fixar vi inte. Och söderut, ja det funkar. Men går man för långt så hamnar man i Mordor. Och det vill man inte. Tork. A new card to play double twin. Jaha. Vad är det här för något? Skumt. Och double twin. Tork. Vadå tork? Torka. Jaja, fuck it. Jaja. Var är den där jävla fountain of shit? Ja, herregud. Känns som... Där! Där har vi något! Nu jävlar. Enter the well. Secret place. Kolla där. Seed of old. Yes, I want to eat it. Jag är vuxen och stor nu. Shit, fan. Åldras i förtid. Fan vad drygt. Bland inte flintis. Den här är ju grow taller. Ja, menar jag. Enig. Fanns inga andra hemligheter där då? Borde finnas en kista eller någonting som gömmer sig här någonstans. Det visste man ju att det skulle vara. Warm. Double twin. Ja, ja. Något jävla kortspel som kommer framöver säkert. Ja, då klättrar vi upp igen. Snacka med dem där. Ja, tjena bruden. Ja, Northern Caves. Tjena grabben. Ja, girl, all girls are my friends. Locked. Fan, låst dörr. Sånt accepterar jag inte. Kefkas ghost. Kefka. Awesome. Alltså jag älskar ju referenser till andra tv-spel. Caves ahead. Nähä. Fan, nu har jag blivit stor, vad fan? Won't let you pass with your current equipment. Nähä, men vad fan? Vad är det här? Här har ju redan varit. Fan. Var hittar jag vapen? Var köper jag vapen? Här köper jag inte vapen. Har jag också varit? Det var ju lockt. Fan. Snackar med den här jävla snubben. Hörru flintis, hur är läget? Ja, menar det. Fan är vapnen här då? Snackar med skitungen. Käften. Ja men alltså jag menar du? Sluta spamma mig. In. Ja men här är jag också redan varit. Jag vill inte sova mer. Fan. We won't let you pass with your current equipment. Nej, jävla. Fan är det här för diskriminering? Om jag vill ut på ett självmordsuppdrag så borde jag väl få lov att göra det. Vad fan, kommer jag inte förbi här eller? Nej, nu blir jag pissed off. Nu bara skiter vi där. Nu går vi norrut. Fast det är söderut. Åh, det stör mig. Kommer inte runt på något sätt. Fan! Okej, det här blev ett andra intryck. För snart skiter jag det här. Nu blir jag förbannad. Det snear. Snear satan. Alltså, fan. Det här finns... Alltså, vad fan är det här? Okej. Jag fick inte gå där. Och där var bara skit. Vi går in där en gång till. För att jag är skit. Skitförbannad. Ja, skit. Skit. Jag kommer inte igenom någonstans. Skit. Nej, skit. Ännu mer skit. Går vi ut genom dörren igen. Skit. Och han är skit. Han vill snacka med. Och hon är skit. Och den vällen är skit. Och han är skit. Och så han förresten. Ja, just det. Och det här är lockt. Hur fan kommer in här då? Jag kommer inte in. Alltså det... Och så flintisjäveln. Skitdörr igen. Där det inte finns någonting. För det är skit. Ah! Jag hade inte... Ah, bra vapen. Shopkeeper, fan vad äntligen. Jag visste att jag hade missat något. Det blir så att när man är förvirrad. I will buy shit. I will buy a long fucking sword. Nähä, jag har inte tillräckligt med... Jävla helvete, får ut och slåss. Snacka om att slösa liv. Det här är fan att slösa liv. Ska jag sitta här? Så ja, jävla kill it. Jag kan stanna på det här jävla... Dö. Om jag hittar dit igen, det är aldrig säkert. Så, nu jävlar. Nu ska vi handla. Chop. Longsword. Your attack has increased. På min inventory. Ja, jo, men, hallå.
Ja, jag vet, men har jag den equipped då? Hur fan? Stick! Äsk! No! I do not want to return to the main menu. Jävla skräp. Nu jävlar! Nu ska vi se. Nu ska vi slåss. Ska ut och slakta. Med min långsord. Of death. Of Swedish steel. Stick! Men vad fan? Jag har potion, jag har longsword, cards, inventory. Kommer ju inte någon annanstans än dit. Vad fan är det? Q-W-R-T-I-U-I-O-P-H-Ä-Ö-S-T. Shit, vad fan. Fan, tab. Alt, skit, enter, shift. Jag antar att det är auto-equip här. Your attack power has increased. Men då är det bara en jävla longsword. Så jag måste alltså samla mer pengar. Gäller glis. Kom inte annan fucker. Där är ni. Spamma. Åh, kom skog. Hänger den här skogen lite grann. Kärning. Slang. Det är mer skadad. 28. Det var en stor jävla skillnad. Men det är bra. Jag kan köpa lite armor och skit här snart. Det är ett slag. Instakill. Fuck. Det fanns äpplen. En är muk. Attack. Tish. Emuk. Fucker. Har vi något mer kul? Kan skita någon kista när man håller på att explora det så här sånt. Det är retard man faktiskt är. Jag har en blomma, en blå klocka. Slime. Schmack. Ja. Ja, jag vet. Kom igen nu. Då ska jag bara upp och köpa lite copper armor. 3! Ja. Får väl vila i det där jävla inget sen också. Det är 74! Snick. Det här kan bli igång. Ja, alltså, jag... Jag gillar intrycket där alltså, men onödig tid för uppgradering jag gillar jag inte heller liksom, att man hittar en jävla kista från innkeeper. Det är kanske inte så jävla dig. Jag vill ha fetare grejer. Bye. Copper armor. Dish. You got equipped. Ja, skit. Bra. Nu är vi ju redo att slåss. Ska ut och härja i världen igen. Okej, the game is on. Det är nu det börjar på allvar. Kriget är igång. Eller inte kriget, kommer en kista. Stick. Forced fight. Someone is calling for help. Jag vill inte hjälpa någon. Skaven. Jaja, det var spännande. Oh, fan, jag glömde sova. I innen. Jaja, jag överlever väl. 64. Jaja, för fan, det här är ju. Jag får gå tillbaka och vila sen med bitchen som jag har kommit. Min partner är spännande. Spacer. Jag har skit och sånt. Fan, varför finns inte Auto Fight, man? Auto Battle! Det kanske kommer. I need the crystal indicator to save my whole time. Will you help me? My name is... Jag har lite HP också. Kanske borde ha köpt en Phoenix Down. Men vad fan. Söderut är det. Papunika Village. Fan vad jag måste gå mycket då. Det är irriterande. Jag vill ju bara sova. Jag vill bara vila. Nej, vad fan, inte där. Ja, mitt lokalsinne är ju noll. Jag råkade givetvis dricka några bira igår också. Så att... Jag ska snart iväg på jobb också. Eller snart, sen, en stund. Ska bara jobba några timmar, men fuck it, det är drygt. Så att jag kan inte peppa mig själv med öl, utan jag får dricka kaffe istället och snusa och sen. Save your game, yes, I will save my game. Game saved, you are safe. Ja, varför kan han inte springa? Kom igen nu, hitta en kista, jag vill kunna springa. För det här tar fan, det här tar tid. Kom igen nu. Det här är onödigt, det här är transportsträcka, det händer ju ingenting. Autorun. Autofight. Out of battle. Ja, overworld igen. Nu ska vi in i den här grottan. Fan, skrämmer ju livet ur mig. Slime die. Ja, söt liten bitch där också, stupid. Ingen kista här. Måste kolla om det är någon kista här. Jag har någon kista alltså. Någonstans finns det en kista. Nej, fanns ingen kista här. Kom en emuk igen. Stick.
Får se om hon slår hårt. Nej, gör hon inte. Jävla förlorare. Typiskt Filippo. Sen ska döda. One hit, one kill. Det är the golden gun, liksom. Ja, in i gruppen. Ja, men för fan. Magic. Får se. Heal. Nej, inte heal. Attack. Kill it. Oh, 14. One hit, one kill. 100 glis. The Crystal Caves. Nu, shit's going down. Ja, ja, vi behöver hitta en kristall. Whatever, fight evil. Klink. Han kan för fan inte heta Klink. Det här går fan inte. Han ska heta krig. Eller krig, tyskans krig. 10, för det är krigshet. På tyska då, om ni missar det. Krig, 10. Vad fan är det nu? Det är ett G och sen ett jävla E, så. Sorry för jag visade er tid med den här skiten. Nej! Stavar jag fel också? You got a name. Vad fan heter jag då? Krikzi! Fuck! Ah, ja. Shit happens. Det är fan game over nu. Fan. Krikzi? Oh! K-monsters. Ah, men det där var en jävla dålig kista. Men vad fan. Cobra Zero. Kan inte ha random battles och... Kom igen nu. Ja, ja. Riktigt stupid. It's a micro. Vad fan är det här? Dö då. Vadå miss? Attack. Kill it. Ja, spännande. Kommer jag dö? Kommer jag helt garanterat att göra. Det vet vi. Nej, inte igen. Åh! Vadå miss? Kom igen, döda den. Sluta. Alltså, det här, jag kan tänka mig att det här är ett spel som passar på en mobil faktiskt kanske. Men jag hade kunnat haft någonting med en iPhone på den. Kör lite såhär random. Kan man inte åka för sig. Vi väntar på bättre tider, som de säger. Tork! Det fanns inget där, va? Så dubbelcheck. Jag kan inte slå sönder något heller, nej. Nej, en tork igen! Den jävla mullvadsrotterna med något rött skit på huvudet. Där du tror att det är något. 20 spänn. Ja, då är det alltså norrut som gäller. Into the depths of the cave. Skaven. Fan! Nu är torken igen. Tjena, tork. Spam that fucking attack button. Ja, jag dampar ju, jag får ADHD och mindre liksom. Eller så har jag redan ADHD. Åh, en kista, äntligen! Schmack! Nähä! Nähä! Fy fan, vilken teaser. Måste jag gå runt? Jävla kuk. Åh, en tork. Nähä. En nollkoda. Vadå Cobra Zero? Kom igen nu. Kör vi. Där har vi något! Experience points. Dish. Jävlar, nu börjar det spelet ju. Fan. Experience points. Sånt älskar jag alla. Att levela upp. Det är vad gaming handlar om. Eller att spela skit med andra folk i fighting-spel. Eller döda dem i strategispel. RTS liksom. Och kolla. Life Fountain. Åh, oh, awesome. Hit med skiten. Wee! Save your game. Yes, I will save my game. It's a choice of life and death. Stör mig lite på krigstid här alltså. Stupid. Attack! Oh, her defense has increased. Skit, jag ska hitta den jävla kistan. Teaser-kistan. Där är den! Schmack! Collect all the hidden stars of Evilland. Fan vad onödigt. Jag vill inte ha någon star. Jag har uppgraderingar. Eller döpa om mig. Krikzi!
Alltså jag kan inte direkt säga att jag har något klagat på förutom det här. För det här har man ju gjort fan när man suttit och levlat upp och spammat skit. Alltså riktigt grindat, levlat i olika rollspel så här. Fan vad tid man har slösat. Timmar när det grindat och så. Nej, fan. Ja, level 3. Gives a flying shit. Kom igen. Ja, save igen. Game save. Ja, men för fan. Norrut fanns ingenting. Går du söderut? Ja, men för fan. Ja. Det var nog inte bättre förr när jag tänker efter. Det här är ju för fan irriterande. För i helvete, sluta. Nu händer någonting. Jag har fått en kista här någonstans. Ja. Men jag vill inte ha några jävla kort. Ännu skada. Det är frustrerande. Så är det. Där är den jävla kobran nolla. Ska vi nå ut? Ja, det här känns lite slöseri med liv. Jag fan, kom igen, bara gunna på det istället. Nej! Vad är det här? Fan heller. I disapprove. Den gillar jag faktiskt. Där har vi något stort. You woke up the guardian of the crystal. Boss fight. Visste det. Kefkas ghost. All right. Kefka. Final Fantasy. Kom igen nu. Corrupted, whatever. Kefka. Kefka mot krigsget. Attack. Dö. Nej, det var jävla kass. Bossan. Aha. Fett. Den rör på sig. Vad imponerande. 66, 65 år. Jag kan köra en healer. Stupid för healer istället. Ja, båda två. Awesome. Jag ska inte trötta här något. Kefkas ghost. Nej. Fan counter. Fuck. Ja, blir det magic. Heal igen. Wheel. Oändligt med MP, eller det verkar så. Det är skitbra, det är odödligt. Kan bara hålla på och heala, spamma heala. Ja. Du har inte vunnit snart, kom igen nu. Heal. Nej, nu har han ghost igen. Inget val. Ja, kolla där. Ha. Tack. Schmack. Yeah. Ja, det är bossfight. Kom igen nu. Dö. Det börjar bli grindigt. I. Schmack. 1,70. Tack. Så ja. 400 glis, 20 XP. Krig 10. 4, life increased. Your life is increased. Crystal power activated. Ja, har jag räddat världen nu? Nej, jag tror inte det. Men jag kanske har räddat hennes hemby. Hoppas jag i alla fall. Oh shit! 3D mode! Nu jävlar, nu händer det grejer. Haha. Northern mines in order to reach it. Thank you for helping me. You're my hero. Yeah, well, I want a kiss. Nej, inte prata med henne. Pussa på henne, kom igen. Nej, stick. Northern mines, you're my hero. Ja, så här. Kolla på det här. Awesome. Idol Vale. Ja. Ah, ser ju i och för sig för jävligt. Oj. Musiken utvecklas. Fast det här var skitfult. Det här var riktigt jävla fult. Life hearts. Ja, ah, det är bra. Nu är jag riktigt odödlig. Kom igen, älskar. Bats of fuck. Fan, fula de var. Nej! Vad gör du? Fan, lägg av med det där. Sluta. Döde er jävla lotto. Nej. Fan. Jag kommer dö. Som kass jag är. Äpplen. Får den igen. Du ska dö. Kom hit. Nej men. Fan vad. 3D mode suger ju. Fan inte dö ju. Det är inte alls bra. Kontrollen är skit. Se för jävla ful ut också. Det finns inga hemlisar här. Där är något. Jag ser något.
till vänster. Nu ska jag kistor. Men, kom inte åt kisterna. Vad fan är det här? Ska jag gå runt och upp norrut? Ja, vi går runt. Neråt. Måste runt. Kommer jag runt? Jag kommer fan inte runt. Vad fan är det här? Vad fan, sluta tisa med en massa kister överallt. Det blir ju sne. Hallå. Borde ju komma runt här. Hallå, jag vill ha kistor. I want my fucking kistor. Något jävla vänster borde jag kunna klara. Det är en kista i alla fall. Så kan jag bara gå upp och hämta andra kistan också. Vad får jag då? Vad är det för spännande? Nej, star! Ta någon jävla stjärna. Sakta sticker i jävla skit. Nu då. Card. Jag vill inte spela någon jävla double twin. Pushing onwards. Southwards. Eastwards. I andra. Jävla flottbuss. Kista. Pixelated textures. Åh, härligt. Stort steg i utvecklingen här. Nu blir det mycket vackrare. Genast. Nej! Stick! Ah, ja. Men det här spelet blandar ju rätt mycket om man säger så. Jag menar experience points och life hearts och allt möjligt annat skit. Jag vet fan. Jag vet inte vad jag tycker om det. Kanske borde hålla sig till ett koncept. Jag visste att jag inte skulle komma här någonstans här. Varför gick jag uppåt för? Jag ska ju söderut och österut. Något skit där. Fattar inte vad jag håller på med. Ah, här var en stenjävlar. Kommer inte förbi. Skulle igenom här. Alltså, vad fan? Nej, nu är jag ouppmärksam igen. Nu glider vi. Nu ska vi fokusera här. Stick. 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 Man kommer ju ingenstans. Vad är det här? Nej, nu för damp. Nu för damp. Jag kan inte fortsätta spela om det kommer någonstans. Kom igen. Kom inte igenom här. Nej. Kom inte igenom där. Nej. Eller, nej. Jaha, jag kunde gå där. Dimensional Stone Pass. You're back to the early game. Jaha. Nu är jag tillbaka i början. Det var inte alls kul. Stick. Stick. Se det här. Det var intressant. Sten, jag hatar stenen. Bara i vägen hela tiden. Till jävla sten. Fuck stone. Jag har ju savat. Vad fan ska jag någonstans då? Dimensional Stone Pass. Go back to the early beginning of the game. Tack. Jag ser det. Det var inte alls mysigt. Till save. Jag bara springer på. Förr eller senare går det någonting. I don't know what the fuck is going on. Vi bara springer runt. Leker damp. Nej, alltså fuck this game. Jag har ju savat. Daha! Schmack! Life. Awesome. Oj, nu är det något spännande i den här kistan. För här var fucking värsta animationen. Kom alltså. You look very cool when you get a new item. Ja, det var ju en bra uppgradering. Väldigt nödvändig. Det är estetik det handlar om. Liksom. Det ska ju se tufft ut. Skita i det. Jag menar, var är kistan? Var är kistan? Nej, det är helt onödigt att gå in där. Jag hatar sånt. Ja, kanske vill ha lite nya monster snart också. Det här måste vara. Ja. Slöseri med liv. Nej, fan, jag vill inte ha de där stjärnorna har jag ju sagt. Ja. Listen to the war goat. Nej, jag börjar bli less på det. The textures. Yes. So nice. It is. Nej! Fan, jag skulle gått uppåt. Warrior Mines, south of here. Please hurry my hero stick. Vi ska inte söderut. Jag tyckte det fanns någonting norrut. Här har vi något. Den ska jag ha. Den är min. Säg att det är något tufft nu. Jag kommer sluta spela. Men... den här jävla stjärnan igen!
Nej. Kolla till höger. Säkert är tufft. Tufft höger. Höger är tufft. Nej. Vi går ner till Noria Mines, savear och så kanske vi avrundar för den här gången. Men ja, det går ju ändå hyfsat fort mellan de större uppgraderingarna i spelet. Eller fram. Oh, 3D. Okej. Sådär ja. Ja, fan fett ju. Kör på. Oj. The world is on my flat. Ja, Noria Mines. Kista igen. För karta. Mines opened. Den var ju lite onödig. Där är en kista. Oj. Men hallå. Jag slår sönder någonting heller. Jag får ta den kistan. Breakable pots. Äntligen. Schmack! Jaha. We need to find a way to open it. I'm counting on you. Åh, oh, kast skrivet jävla skitmanus. Vad fan gör du? Stick. Stick. Jag tror inte det är någonting. Pressure plates. Fort box. Slås in liv. Oj, wow. Pussellösning. För en treåring. Ett spädbarn. Ja. Det här var bara drygt, kom igen nu. Red wizard. Ah! Ah, skitbra. Ny fiende, red wizard. Döda en jävla, kom inte. Vad fan, kom hit då! Nej, han bara jävlas med mig. Jag har ingen nyckel heller, måste säkert döda den där jäveln för nyckeln. Eller så är nyckeln i den här kistan, hoppas nyckeln är här, kom igen då. Trap room! Kill, destroy, death, pestilence, disease, murder, red rum, red rum. Ja, 20 spänn på att det är en nyckel där i. You got a key! Eller? Ja. Uppenbart. Nästan så jag blir besviken om jag inte kunde få en stor stick. Ja, ja, ja. Nu börjar det här bli tjatigt. Kom igen. Skeleton! All he needs is a hug. Stick! Ska döda dig, fattar du väl? Schyssta ner skelett där mot hans liv. Cool ut. Man fan jävla defense. Kommer den här red wizard. Lite på pots. Där kommer inte över. Skräp. Åh, kommer kärringen fram igen. I can see something on the water. There must be a mechanism nearby. Man bara, no shit. No shit, Sherlock. You got something happen somewhere. Again. Där är bara här kan göra. Red wizard. Jagar mig. Ah! Fucker. Dräpa dig. Got a maze. Always go left. Or what's right? Men fan, det kommer inte jag ihåg. Skitsamma. Jag hoppas på det bästa. Ja, nyckel. Jag har ju ingen nyckel. Skit i det här nu. Nej, jag skiter här. Ha det bra. Hej då.